Ja, då står vi här idag med varsin frisbee. Vet du varför det är fallet, Fille? Nej, jag har ingen aning faktiskt. Nej, men det är ju så att vi ska spela frisbeegolf idag, eller vad jag tänker. Ja, vad kul, men ensamma blir lite tråkigt, va? Jo, men det kan det nog bli, och därför har jag med dagens gäst, John Andreas, det är egentligen vem ska vara. Precis! Kul att ni är där, och vi är här! Aj, nu ska det enda grejer! Är ni laddade? Ja, herregud! Nu är det åka av, är du laddad? Ja, alltid laddad, jag träffar så här fina gentlemen. Ja, vi startar väl med en gång? Det tycker jag. Jag är ju ett proffs, såklart. Jajamän! Så det som jag gör när jag kastar, det är hålla, fastna inte med handen på frisbeen, utan kör, sikta på målet. Så som det är i livet, sikta framåt bara. Och sen är det bara att köra, helt ärligt. Då är det bara att köra. Om du har blicken på målet så är det bara att köra. Okej. Okay. Mm. Så får vi se om det funkar på mig. Det är inte så lätt. Det är lättare sagt än gjort. Nej, det var inte helt fel. Åh, jävlar! Vad då inte kan? Det var ju det bästa. Första kastet någonsin! Ja, det var ju det bästa. Vad har han sin någonstans? Är det där nere? Åt helvete! Ja, det är bra! Det är bra, Ruben! Ja, men jag har sett andra hållet där uppe. Rätt i trädet. Gubba, reglerna är inte. Just det, reglerna, det är frågan. Just det, längst ifrån är det som kastar varje gång. Just det, så det är Ruben igen. Så det är Ruben igen. Aha, det är så det funkar. Men kolla nu träffar jag rätt ner i korgen. Nej. Du är längst bort igen då. Ja, längst. Nej, jag med. Nej, får jag stå och sova, vet du? Nej! Så andra kastet ska du bli. Ooh. Nej men! 5 poäng! Korgen är lång. Oj. Nej! Hur går tankegångarna? Tankegångarna går antingen skruva den åt det hållet eller skruva den emellan träden. De tre träden ni ser i rad där. Ja, precis. Så kommer det ett krokigt träd. Ja, men det är säkert. Komma emellan där. Oj. Optimistiskt nu då. Rakt upp i trädet! Ja, men vinden tog det här! Vinden, ja. Alltså! Snyggt! Ja, det är lite lågt. Är du redo, Erik? Ja. Nu matar vi på här, va? Där har jag öppet mål nu. Jag har öppet mål. Hur lätt som helst! Hur enkelt! Ja. Nej, men det var ju inte helt okej. Helt okej ändå. Av alla nu som har kört så har jag rakast kast. Så det här, jag har bäst potential, säger jag. Ja, den är bra! Den var fin! Den Jätte, var väldigt den fin! Den var grym! Är lätt, bara lätt! Den får du i. Så stötta den upp. Oh. Nej! Så krav på det. Så ja. Tre kast på mig med. Ni drar ju ifrån nu. Ni är nästan lika duktiga allihopa. Ja, men än så länge. Är det jag som börjar nu då, va? Precis. Precis! Jag får ta i så in i bomben som jag gör. Bara lite lugnare. Nej. Nej, men så kommer det trädet igen. Rätt upp på trädet. Nej, det nu har jag ställt in mig, känner jag. Det är bra. Så gillar vi att höra. Ja. Ja, men titta! Rätt ut! Det var ju jag. Det var fina skatter. BAM! Frågelådan. Får inte jag dra då, menar du? Vad är det här för stil, va? Gentleman! Kom igen! Visa då! Vill du dra? Vem var du innan du blev gentlemans coach? Oh, det var ju en djup fråga. Det är en djup fråga. Jag var den jag föddes till att vara. Varsågod. Oh. Next. Vacker. Ja, tack. Vacker. Kort och rakt sa det, gillar vi. Den är fin. Ah! Nej! Magnifik! Ja, det är nära. Jag klarar en tvåa på den här, då kommer du tillbaka upp i toppen. Rätt ner med kameran! Ja, en trea. Och så fyra för mig nu. Frågelådan. Gillar du lakrits? I love lakrits. Love lakrits. Det är så gott. Både söta och salta. Och sura. Jag kör nu bara... Det var otroligt åt vänster.
Ja, men den är faktiskt bra. Men därifrån har jag bra läge så. Ja, jag tänker att om man tittar på korgen så borde den gå i. Ja. Men den gick du samma du... samma ställe där. Och samma håll. Jag vill göra som dig Ruben. Då gör inte jag samma då. Och spin upp på trädet. Ja, det blir bra. Här. Är du med? Skruva. Är du med Erik? Ja, men titta. Det där var inte dumt. Stolp ut. Man har märkt att du har spelat. Ja. En hel del. Jag har stått på gymmet och dratt den här. Jag har musklerna nu. Ja, ja, ja. Det är så. Nej, det går ju jättefint. Fyr du igen. Nej, men. Oj. Bad! Precis. Herregud. Snyggt. Yes. Bad! Point of view. Du fick också en trea nu, va? Ja, 3-3 och så jag fick en femma nu. Ja. Fan då. Det är verkligen seriöst. Jag har kommit på med frågor. Ja, men det är fint. En vacker låda också. Jajamän. Frågelåda. Vad är det roligaste med ditt jobb? Det var den finaste frågan. Ja, vad bra. Det roligaste är att faktiskt se mina klienter lyfta sig själva och faktiskt våga följa sina drömmar. Det är det roligaste med mitt yrke faktiskt. Och även som motivatör på mina videos när man får att någon faktiskt har stärkt sig av de här videosarna jag gör. Ja. Som kanske har lämnat en destruktiv relation eller börjat träna, kommit ner i bättre form, bättre hälsa. Det är det fina. Väldigt bra svar, jättefint ju. Ja, ja nej, men det är det bästa. Det finns inget bättre. Frisbee what? Rätt ner i holken. Lite stress var det här kanske va? Rätt över kullen. Rätt över kullen nu. Oj! Aj! Är de här träden? Träffa korgen. Ah, snyggt! Men titta på den! Den är vacker, Ruben! Wow! Oj, oj, oj! Wow! Jag vill en knockar! Oj, vad långt den kommer. Ja. Och hur är era trädkunskaper då? Tall, det vet jag. Ja, jag med. En tall. Detta då? Detta. Detta. En asp. Nej. Nej. En. Nej. En en. En ett barrträd. Det här är ett lövträd. Vad är det? Det här är en bok. En bok. Ja. Aj, aj, aj. Vad roligt. Vad meningen är. Min första tvåa nu. Den är bra. Kan han få gälla? Nej. Nästan. Nej, det är... Åh, oh, hej! Det blir en trea på mig. Yeah! Yeah! Vi är redan i positiva mittar. Åh, vad dunkar det är. Nu har vi sexan ditåt. Frågelådan. Vem har varit den häftigaste du har samarbetat med på något sätt? Det beror på vad man lägger det ordet häftigast. Det får du välja. Ja, det är ganska enkelt. Det är min älskling, min partner. Ja. Nina heter hon. Utan henne så hade jag aldrig ens gjort gentleman's coach. Ja, nej, men hon sa det. Om du ska hjälpa människor så behöver du börja med en social plattform. Det hade aldrig gått så fint om inte hon stöttar. För hon tar ju väldigt mycket bilder. Hon tar väldigt mycket filmer. Och det var hon som sa att jag skulle börja med filmer. Hon filmade mig i skogen och var ute med henne. Plocka svamp och vi lekte. Jag hade roligt i skogen. Ja. Det här kommer människor älska när du är i skogen och skojar liksom. Ja. Är du med Erik? Åh, oh, den är fin! Den är fin! Oj. Nu kör vi. Nej! Frågelåda. Det här är en av de viktigaste frågorna. Är det så? Det är det faktiskt. Säger man kex eller kex? Jag säger både och. Jag säger både... Ja, men där har vi det. Där har vi det. Nej, men det här är faktiskt jättefint. Nej, men! Nej, men! Jag skulle ju ha det lågt. Då blir det för lågt. Ja, men du lägger efter. Jag lägger efter hela tiden. Nej, jag ser faktiskt också både och. Håll käften. Jag har käften. Ja, men den var ganska fin. Det var inte bra. Kör så som han gjorde där nere. Han. Så här gjorde den här stylen kör han. Och så funkar det. Det funkar ju. Oh, snyggt. Vart är vi på väg nu? Dit tack. Är vi på väg. Alltså den här är långt bort. Den här är bara... Försök få så rakt som möjligt, för om man tar i och det flyger fel, då blir det väldigt fel. Ja. Fast jag har ändå ett bra kall. Jag är ändå nöjd. Ruben sa att man skulle ta det lugnt, det tror inte jag på. Nej. Full fart kan man bara köra. Oj, hallå! Åh, det blev perfekt!
Nej, den svänger. Och där sticker åt skogen. Du tog i lite för mycket tyckte jag. Något är mitt emellan oss. Och då måste jag ta i med 1% då. Ja. Låg vill jag göra. Titta! Titta! Frågelåda. Vad var ditt drömyrke som liten? Det var fotbollsproffs. Det var något bra då? För andra bedöma. För andra bedöma. Ja, för andra bedöma, men jag kunde spela i alla fall. Ja. Jag spelade division 1 som högst. Ja, men det är bra ju. Det är bra! Kör vi en tvåa här nu. Rätt i! Rätt i bara! Oh. Oj, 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 oj. Så. En trea vore inte fel. Ah! Vad är det för den? Var det en trea, Fille? Jag gör så här, jag blundar. Oj! Alltså, oj! Var det 3-3-4 igen? Filmar den? Nej. Du kan klicka på knappen där uppe så kör han. Nu är det en jobbig skruv för mig. Han löser det, han är proffs. Kolla in här nu. Han är världsmästare. Hyfsat. Jag har poänguppdatering. 27 på mig och 20-20 på de här. Så jag har halkat lite efter tyvärr. Så är det. Så är det. Så ner för backen. Den är bra. Den är jättefin. Den är grym. Jag tycker det känns väldigt bra. Jag ligger efter men jag kommer komma tillbaka. Jäklar! Det här kan bli en tvåa faktiskt. No! Nej! Så rullar de! Det är du igen! Ja, men det där var skämmigt faktiskt. Det var skämmigt. Det var skämmigt, det behöver vi inte klippa med. Fråga på, fråga på! Precis! Frågelåda. Om det hade blivit en zombieapokalyps, vilka tre personer hade du velat ha i ditt lag då? Oj. Jag får fundera på lite medan jag kastar. Det krävs ju skills i den här frågan. Ja. Den är ganska lätt faktiskt. Kolla här. Man gör bara så här. Du träffar i trädet och så tillbaka. Nej! Det är ganska lätt. Det är ganska lätt. Ni är ju mitt turnummer. Akta huvudet nu. Nej, ja, nej. Helvete. Jag tror jag hade tagit Putin och, USAs president. Oj. Jag har tillgång till arsenal och alla knappar. Ja men verkligen. Det är inte så dumt tänkt. Hade det varit tre så hade jag tagit Kinas diktator. Jag har ju mest arsenal till att spränga med nötterna. Ja, vilka hade ni valt då? Lägg inte de frågorna på mig bara va? Nej men! Min grej är att jag är konsistent, men jag är konsistent lite sämre. Boom! Jag hade satt min flickvän. Och sen så hade jag tagit fyra fickan. Min flickvän och Filip då. Hur ska ni överleva då? Vilka tekniska färdigheter har ni? Det här zombie... För jag tänker så att då spränger vi alla de här nötterna så alla fina människor finns kvar. Yeah. Den är fin. Den gick ju väldigt bra faktiskt. Men ska jag göra en likadan då fast bättre? Ska jag göra en bättre då? Bra. Det var första trean på ett tag. Det var mitt. Det var så. Det kanske var lite väl sent, men jag känner att jag kommer in i den nu. Rätt in i stället. Nej! Oj! Jag säger ju det. Den är bra. Den var riktigt Frågelåda. När och hur blev du The Gentleman's Coach? Då blir det titeln Gentleman's Coach att prata om. Ja, precis. Den blev ju till för, vad är det, nästan 2 år sedan. Ett år och 8 månader kanske. Eller så. Börjar du med Instagram då? Ja, visar. Varsågod. Varför vill jag göra det så högt för? Nej, men nära ändå. Ja. Kan bli min första tvåa. Vi har sagt det många gånger nu. Det blir en trea sen i alla fall.
Jag trodde att det var golf så jag skulle ner i hålet. Det var ju bra, jag behövde en liten sån grej. Men det var ju rätt att kasta som jag gjorde i början. Ja, det var ju snällt. Du vet, det är så gentleman, man måste ha med alla i gruppen. Frågelåda. Okej, om du fick resa till vilket ställe som helst, vad är drömstället att resa till? Jag har redan hittat det. Ja, det här inne. Jag trodde du skulle säga Bahamas. Men vet ni vad det är nu då? Sista hålet där. Och den är gula, den nere då, eller vadå? Nej, det är den blåa där. Den här är svår, för som sagt, jag vill gärna kasta så här liksom. Inte så, men då har vi träd precis där. Ja, det var inte riktigt det jag ville, men jag ska inte klaga ändå. Det är ett långt hål här. Så jag tror bara det är att köra kötta helt enkelt. Kötta. En sån riktig skruv ska jag göra nu. Oj, yes. Kassan är väldigt långt ut alltså, ditåt. Kolla, jag också gör likadant då. Kolla på proffset då. Men lite lugnare bara. Den är bra. Den är godkänd, Ruben. Nej, för långt. Och för snett på samma gång. Om du får ett påhåll för denna är det... Ja. Oj, jag tänker på den här 12:an här. Oh. Ah. Likadant. No. Jag tror du vinner om du tar den här nu. Det sätter lätt. Så ska det se ut. Jajamän, det blir en fyra på dig då va? En fyra på oss alla nu. Och så fyra. Jajamän, det är så vi jämnbördiga, det är det vi visar här. Frågelåda. Om du hade raderats från internet och hade ett sista inlägg kvar att göra, vad hade du skrivit i det inlägget? Du är unik, magnifik, fantastisk, glöm aldrig. Enkelt. Jag har ju då ett resultat. Ja, vad spännande. Det finns en sak vi måste ta fram först. Just det, vi har ju skapat något. Kan vara bland det finaste som har skapats. Ruben och Fille medaljen här. Titt, vi alla är med på att det var inte jag som vann. Det var jämnt, men det var inte jag som vann. På tredje plats med 47 poäng. Ruben Teptal. Tack så mycket. Tack så mycket. Mycket bra jobbat. Tack. Bra jobbat. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag räknar om det var gånger. Det blev olika väldigt många gånger också. På andra plats. Med 43 poäng. Filip Kullenberg, John Andreas vinner med 39 poäng. Är det sant? Oj, det är sant. Oj, det är sant. Det är helt sant. Det här svänger. Nej. Här kan det personas då. Jag måste räkna. Jag tror han har varit en gentleman bara för att jag var gäst. Nej, du kan få räkna sen. Men vi gör priskroningen nu. Här har vi Ruben och Fille med medaljen. Här har du. Varsågod. Tack. Vilken ära. Vad ska man då följa dig om man vill fortsätta och se på det? Om man tyckte att John Andreas var rolig. Rolig, bara om ni tyckte jag var rolig så ska ni titta på Instagram Gentleman's Coach. Följ mig där. Eller på YouTube Gentleman's Coach också finns där. Eller på TikTok The Real Gentleman's Coach. Lite överallt. Precis. Det sagt så jättemycket för att vi tack var själv, vad roligt. Är det jag som ska tacka att jag fick vara här? Tack. En sak till er lyssnare. Tryck på knappen, nu följ! Precis. Precis! För ni är brutala, magnifika, fantastiska! Glöm aldrig det, precis! Ha det gött, hej! Ha det gött, hej! Roligt.